Hej, Teammaster är tillbaka igen och nu har jag tagit reda på att för att komma ner portalen var jag tvungen att ta lavan med hinkar och sätta där inne, så jag gjorde faktiskt bort mig då, så jag har fixat det här nu. Tyvärr så använde jag inte min iron, så jag gjorde det. Ska vi se, här kan jag väl förbereda för nästa hink. Så jag får väl gå ner och fixa den där jävla lavan en i taget. Så jag nu har fixat det. Jag tror jag ska kalla den här för Schweizerostön. Det passar. Och borde inte hinken med lava nu bli till obsidian? Vad fan ska jag göra där? Jag vet. Fick en idé. Nej, jag måste vara jättesnabb. Jag gör det. Så vi gör så här. Jag måste faktiskt vara jättesnabb. Lite vatten där så jag kan snabbt ta och hämta vatten och sätta dit. Det blir en liten utmaning. Som tur var gillar jag utmaningar. Och den här vägen upp är störig. Jävla schweizerost. Så ja. Så ska det se ut. Så, hämtar vi lava igen. Fan vad långtråkigt det här är. Ni får väl hoppa över den delen om ni tycker den är tråkig. Men nu tänker jag fan göra så här. Så, samma teknik igen, äter ett äpple. Bra, nästan klar nu. Då är det toppen. Nej, svampa jävlar. Svampa. Det är något helt annat. Vi ska sitta här och växa. Har ni fattat det? Men det där blir lite svårt att göra. Men jag måste bort vattnet där jävla. Vattnet där jävla. Jag måste bort vattnet där uppe.
Eller så måste jag göra det tillfället, för jag tycker det är ganska fint. Jag gör bara så här. Nu försvinner det tillfälligt. Så skiten sitter där. Aj. Det där var lite fel. Och nu blev det jättefult. Sover. Med öppen dörr. Dumt. Kommer också för när man alltid ser till att dörren måste vara stängd. Vad fan, träd som växte här uppe. När bestämde jag det? Jaha. Det är jättefint. Ja, var det jättefint. Och vattenfallet är tillbaks. Jippie. Ge mig lava. Det är inte mycket kvar nu. Stå ut med mig. Håll ut med mig, menar jag. Och sen finns det ju för fan inte lava nog för att göra Champions League. Men det ska nog gå ändå. Antagligen när man kommer till Nether så får man mer obsidian. Nu äter vi mitt sista äpple. Det är bröd. Hoppas jag. Men nu gör jag ju fel. Vi gör så här. Jag älskar det här. Eller inte. Så har vi en bra väg upp dit. Det här är så jävligt irriterande. Melun. Okej, jag vill ha min spade. Två stycken faktiskt. Sen när jag kommer till Nether, då kommer det att bli mycket bättre. Jag tror nästan det här blir den första serien jag tar väldigt mycket på allvar. Om man bortser från mina online-avsnitt, de gillar jag. Även att det inte finns så många. Man fick in hit. Fan, det är inte hela vattenhavet.
Nu så ska detta bli klart, och nu är det klart. My portal is done! Och där var jag vägen. Yahoo! It's äntligen done. Okej, fin svenska. Sådär. Frågan är om jag vill ha det här vattenfallet. Och just nu ser det avslut ut. Så vi fixar vattenfallshelvetet först. Ah fan, så ja. Så. Nu har jag fixat vattenfallet igen. Fröjd och fröjd. Jättebra. Ja, jättebra. Ska jag alltid få wheat i handen för? Jag vill ha sidan. Ja, jag har mycket meloner. Nej, vänta. Okej, varför trodde jag kunde flyga ett tag? Nu är det dags att i nästa avsnitt visa er hur det kommer se ut i Nether. För jag orkar inte spela just nu. Så vi syns i nästa avsnitt. Hej då.